Hej och välkomna till det här avsnittet där vi ska analysera olika släktträd eller stamträd. Släktträd är samma sak som stamträd eller pedigree som det heter på engelska. Och ett släktträd visar på vilket sätt olika personer är släkt med varandra. Till exempel om de är syskon eller om det är mamma och barn eller pappa och barn och så vidare. Vissa sjukdomar som beror på generna eller genetiska sjukdomar, när man analyserar sådana här släktträd, då är det framförallt olika genetiska sjukdomar man tittar på. Och genetiska sjukdomar, det är ju sjukdomar som är ärftliga. Och det man tittar framförallt på, det är ju monogena sjukdomar, det vill säga sådana sjukdomar som beror på endast en enda gen. Och genom att använda då klassisk genetik eller kunskaper om sån här nedärvning och släktforskning i kombination då med den här genetiken, så kan man då förutse om barnen kommer att få de här sjukdomarna. Och det här kan man då vilja veta, för att ibland kan man förebygga de här sjukdomarna, man kanske vill förbereda sig. Och ibland kan det faktiskt vara så att föräldrar väljer att skaffa barn genom provrörsbefruktning för att kunna undvika vissa genetiska sjukdomar. Och för att kunna dra några slutsatser så behöver man känna till några olika nedärvningsmönster, och det är de vi ska titta på alldeles strax här. För att kunna analysera ett sånt här släktträd så behöver man veta vad de här symbolerna står för. Och i raden längst upp så har du tre cirklar, och en cirkel symboliserar en kvinna. Är kvinnan frisk så är den här cirkeln vit. Är den kvinnan sjuk så har hon en ifylld cirkel, antingen en svart cirkel eller en röd cirkel eller en blå, men den är fylld. Är det så att halva cirkeln är fylld, ja då är kvinnan frisk, men hon är bärare av det här anlaget då. Och i vissa sådana här släktträd så använder man sig av de här symbolerna med halva, som är halva färgade och halva vita. Men i vissa släktträd så har man bara de här två symbolerna längst till vänster. Är det en man så visas det en kvadrat. Och har en man en frisk så är det en vit kvadrat, och är man en sjuk så är det en fylld kvadrat, i det här fallet en svart kvadrat. Och i vissa släktträd då så använder man den här kvadraten där hälften är vit och hälften är svart, vilket innebär då att mannen är frisk men den är bärare av det här anlaget. Man behöver också känna till hur det här släktträdet är uppbyggt, och generation 1, det är det som är längst upp på raden längst upp. Och sen så har man då under det här generation 2, det vill säga det är då barnen till de som är ovanför, eller avkomman till de individerna som är ovanför. Och här kan man då se att man har en pappa och en mamma, och de är sammanlänkande då med ett vågrätt streck. Och sen ser man då att de har två stycken barn, i det här fallet är det två stycken söner eftersom det är två kvadrater. Och de här individerna, eller de här sönerna, är ju då syskon med varandra, och det kan man då se genom att de är sammankopplade med den här linjen ovanför. Vi ska nu ta ett övningsexempel innan vi går in på de här olika mönstren. Om vi nu tittar på det här släktträdet så undrar jag, vem är pappa till nummer 12? Och då gäller det att hitta nummer 12 i bilden. Och den hittar du nästan längst ner till höger. Och nummer 12, det är ju en pojke, och eftersom den här kvadraten är ifylld så är pojken sjuk. Och pappa till pojke nummer 12, det är figur nummer 6. Det måste ju vara en kvadrat eftersom det är en pappa. Och nummer 6 är pappa till nummer 12. Nästa fråga är, hur många barn har nummer 3 och nummer 4 tillsammans? Och nummer 3 och nummer 4 hittar du i mittersta raden längst till vänster. Och tittar man nedanför dem så kan man se att det är tre stycken symboler, det vill säga de har tre stycken barn. De har alltså två söner, nummer 8 och nummer 10, och en dotter som är nummer 9. Nästa fråga är då nummer 3. Hur många av deras söner är sjuka? Och vi sa ju att de hade två stycken söner, det var nummer 8 och nummer 10. Och en utav de här är ju sjuk, det är ju nummer 10, eftersom den kvadraten är då svart. Nästa fråga, nummer 4, det är hur många söner har nummer 7 i bilden. Och nummer 7, den hittar du i mittersta raden längst till höger. Och nummer 7, den har tre stycken barn, nummer 11, 12 och 13. Och 11 och 12 är ju söner, så nummer 7 har alltså två söner.
Sista frågan är hur många systrar har nummer 10? Och nummer 10, den hittar du i raden längst ner. Och nummer 10, den har 2 stycken syskon, nummer 8 och nummer 9. Och en utav dem är ju en flicka, det är nummer 9, så den har alltså en syster. Vi ska börja med att titta på det som kallas för autosomal recessiv nedärvning. Och med autosomal så menar man att den här sjukdomsallelen sitter på en autosomal kromosom, det vill säga inte på någon könskromosom. Det är också så att den här sjukdomsallelen då är recessiv. När det gäller sjukdomar som följer det här nedärvningsmönstret så är det ofta så att män och kvinnor drabbas lika ofta. Och om man tittar till bilden, i bilden till höger här så ser man att det är 3 män och 2 kvinnor som har den här sjukdomen. Alltså ungefär lika många. Det är också så att föräldrarna till ett sjukt barn oftast är friska. Och i det här fallet kan vi inte se det i bilden till höger. Det är också så att sjukdomen kan hoppa över generationer och det beror just på att den är recessiv, den här sjukdomsallelen. Och i bilden till höger så kan vi se att sjukdomen finns i generation 1 och 2, men i generation 3 så finns inte sjukdomen. Här är bara bärare av sjukdomen, det finns inga sjuka individer. En sjukdom som följer det här nedärvningsmönstret, det är till exempel cystisk fibros. Vi ska nu titta på autosomal dominant nedärvning. Och när man pratar om autosomal dominant nedärvning, då är det så att den här sjukdomsallelen sitter på någon av de autosomala kromosomerna. Det vill säga den sitter inte på någon könskromosom. När man säger dominant nedärvning, ja då menar man att den här sjukdomsallelen är dominant. Det vill säga det behövs bara en sån här sjukdomsallel för att man ska bli sjuk. Och när det gäller just autosomal nedärvning som vi sa tidigare så är det så att män och kvinnor drabbas ungefär lika ofta. Och i bilden till höger så kan vi se att det är 4 män som har sjukdomen och 3 stycken kvinnor. Alltså ungefär lika många. När det gäller dominanta nedärvningsmönster så är det så att då finns sjukdomen oftast i alla generationer. Det är också så att friska föräldrar inte kan få ett sjukt barn. Nu kan vi inte se det här i bilden men så är det. Och det är också så att en sjuk individ oftast får 50% sjuk avkomma. En sjukdom som följer den här typen av nedärvningsmönster är till exempel Huntingtons sjukdom. X-bunden recessiv nedärvning är en annan typ av nedärvningsmönster. Och här handlar det om att den här sjukdomsallelen den sitter på X-kromosomen. Den sitter alltså på en av könskromosomerna. Och eftersom den är recessiv så är ju det här sjukdomsanlaget då recessivt. Den här typen av sjukdom den är vanligare hos män än hos kvinnor. Det beror då på att den sitter just på X-kromosomen. Och i bilden till höger här kan du se att här har vi bara sjukdomen hos män. Vi har 3 män som har sjukdomen men inga kvinnor. Typiskt för recessiv nedärvning är som vi sa tidigare att den hoppar över generationer. Och här kan man se då att sjukdomen finns ju inte i generation 1 men däremot i generation 2, 3 och 4. Typiskt också för den här typen av nedärvning det är att sjuka män får friska söner och friska men anlagsbärande döttrar. Och sjukdomar som följer den här typen av nedärvningsmönster det är till exempel rödgrön färgblindhet och även blödarsjuka. En annan typ av nedärvningsmönster det är det som kallas för Y-bunden nedärvning. Och när det gäller Y-bunden nedärvning så sitter den här sjukdomsallelen på Y-kromosomen. Och då är det ju endast män som kan drabbas eftersom kvinnor inte har den här Y-kromosomen. Och det är också så att vid den här typen av nedärvning så för männen den här sjukdomen till alla sina söner. Och alla sönerna blir då sjuka. Och det är ju eftersom männen för ju över den här Y-kromosomen till sina söner och så får ju sönerna en X-kromosom från sin mamma. Och det kan man ju se i bilden här till höger att alla sjuka män, de får alla deras söner kommer att bli sjuka. Vi ska nu ta ett övningsexempel och vi har en bild till höger här. Vi börjar med att titta på antal män och kvinnor som är drabbade. Och här är de som är markerade med rött och de som har den här sjukdomen. Och tittar vi på de röda symbolerna så ser vi att det är ungefär lika många män som kvinnor som drabbas. Vi har 3 stycken
röda kvadrater och vi har 4 stycken röda cirklar. Alltså för ungefär lika många män som kvinnor. Den här sjukdomen hoppar inte över generationen. Den finns både i generation 1, 2 och 3. Vi kan se att friska föräldrar, de får inga sjuka barn. Och där har vi 2 stycken sådana friska föräldrar i rad 2. Där vi har en blå kvadrat och en blå cirkel. Som då får 3 stycken barn där alla då de här symbolerna är blå. I raden längst ner. Slutsatsen blir då att den här följer en autosomal dominant arvsgång. Autosomal därför att det är ungefär lika många män som kvinnor som drabbas. Och en dominant arvsgång därför att den inte hoppar över generationer. Och för att friskare föräldrar inte får några sjuka barn. Inavel har du säkert hört talas om och inavel hos människor är inte särskilt vanligt. Inavel det handlar ju om att individer som är väldigt nära släkt med varandra fortplantar sig med varandra, det vill säga får barn med varandra i flera generationer. Då kan man kalla det för inavel. Och det här har faktiskt hänt ibland hos människor och framförallt då när personer som är väldigt nära släkt med varandra har gift sig med varandra och skaffat barn. Och det har man gjort inom vissa släkter, framförallt då för att behålla egendomar inom släkten. Men det är alltså inte att barnen gifter sig med någon utanför släkten, för då kanske ens egendom försvinner till någon annan som man då inte känner till. Det här är då inte så bra om det skulle vara så att vi människor skulle skaffa barn med nära släktingar, till exempel syskon i flera led. För det som händer då och det som också händer hos djur när man får problem med inavel det är att det ökar risken för vissa recessiva sjukdomar. Det vill säga det är större chans att 2 stycken sådana här recessiva sjukdomsalleler kombineras med varann om 2 stycken personer som är nära släkt med varann får barn. Det här då tror man är någonting som har drabbat Karl den andra av Spanien, en kung som levde för länge sedan. Han hade då vissa medicinska problem, både fysiska problem och psykiska problem. Och det här trodde man då berodde på inavel. Och det här är inte helt ovanligt inom kungasläkten. Därför att inom kungasläkten så är det ofta så att man gifter sig inom kungaätten eller kungasläkten. Det är ganska ovanligt att man gifter sig med någon som inte är kunglig. Idag är det ju så att de här kungahusen, det kanske inte är lika vanligt idag att man gifter sig med någon som är väldigt nära släkt. Däremot så är det mer vanligt inom vissa grupper av människor, bland annat de som kallar sig för Amish-folket. Amish-folket är en kristen grupp som lever i USA. Och här är det då ganska vanligt att man gifter sig inom gruppen, det vill säga man gifter med sig med någon annan som är nära släkt med en själv. Amish-folket de lever bland annat lite ålderdomligt. De använder sig inte av moderna tekniker. Så de lever som man gjorde förr i tiden. Med gamla redskap och bedriver jordbruk på gammalt sätt. Och en sån här sjukdom då, som beror på ett sånt här recessivt sjukdomsanlag det är polydactyli. Och det kan du se på bilden till höger här. Att här har man då fått ett extra finger, man har fått ett 6:e finger. Och det här beror då, det är en sån här missbildning som beror då på just att 2 sån här recessiva sjukdomsanlag möts. Och det är då betydligt vanligare i den här folkgruppen då än i övriga befolkningen i USA.